allesammans och välkommen tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag kan inte säga att det är morgon för hon är 20 över 11 och jag har suttit i snart en halvtimme med min dator. För att ibland gör den så att jag inte kan använda tangentbord eller muspekare och nu har jag kommit in på lösenordet. Men jag kan knappt skriva någonting för att, alltså, okej. Ni ser, där är två plippar där. Det är för mitt lösenord. Men så fort jag skriver en tipplipp tar det typ 20 år förrän nästa bokstav kommer in eller nästa siffra. Så det suger rätt hårt så jag kan inte ladda upp en video som jag skulle ladda upp nu klockan 11. För klockan är 20 över 11. Anywho, jag sitter här och äter scones och dricker kaffe. Och jag tänkte om ungefär, jag vet inte, en timme kanske dra till gymmet och gymma lite. Jag tror det är för att jag får se hur mycket jag pärlar, för jag har lite träningsvärk och jag har redan gymmat, okej, det var förra veckan. Men jag funderar på, jag vill gymma 3 pass i veckan i alla fall, eller träna 3 pass i veckan. Och jag ska göra 1 pass imorgon och 1 pass på torsdag, så hade det varit nice att göra 1 pass idag. Men i alla fall som ni läser i dagens titel så är det en väldigt spännande vlogg, för idag ska jag nämligen tatuera mig. För er som följer mig på Twitter, ni vet vilken tatuering, men för er som inte följer mig på Twitter så får ni helt enkelt se i dagens vlogg. Jag är väldigt, väldigt, väldigt nervös. Och nej, detta är inget prank som det var med Sara Larsson tatueringen, men ni måste erkänna att det blir rätt roligt för ni alla typ gick på det. Så nu har jag ätit frukost och klockan är faktiskt 11:05. Jag har fått upp min video och alltså den har redan 83 kommentarer och alla är så jäkla snälla och säger hur mycket de tyckte om videon. Och jag har faktiskt bestämt mig för att träna hemma istället. För att jag skulle bara köra lite armövningar, så tänker jag klicka på att göra det hemma för jag har en yogamatta som jag kan göra lite övningar på, så att det känns lite onödigt att gå till gymmet för det, så att det blir hemmaträning idag. Och jag håller fortfarande på att kolla på serien Please Like Me. Sen efter det har jag tänkt att gå och hämta ut ett paket, så ni ska få se vad som finns i det paketet. Och sen får jag helt enkelt se vad som händer efter det. Klockan 16:30 ska jag gå till tatueringsstudion med min tatueringsidé, för att han ska skissa upp den. Och sen klockan 17:00 är det dags att tatuera mig. Jag är så jävla nervös. Okay, time to get my bedroom cleaned up. Horrible lighting. Yes it is. Horrible lighting. Så nu har jag svidat om till träningskläder. Nya träningskläder från Ullared. För because I want to get fit. I want to get that Kylie butt. Så i alla fall, nu har jag precis kollat på Therese Lindgrens måndagsvlogg. Så nu har jag tänkt att sätta på hörlurarna. Och sen få lite body och arm workout. Lite snabb pulsökande träning också, och jag använder inte mig toapapperna. Jag skett i det. Hallå! Du är tillbaka igen och jag har varit hämtat ut ett paket och alltså kolla storleken. Den är större än min påse.
Jag har beställt ett par solglasögon. Så ser de ut. Skitsniga. Like them a lot. De är i roséguld-ish. Sen beställde jag ett skärp. Från Esprit. I mörkrött. Sen beställde jag ett par skor. Och jag tror det så kostade 70 kronor. Så det gör inte så mycket om de är för små. De ser ut så här. Och jag tänkte det är bra. De är från Only. Och de har kostat 379 kronor. Ska vi se. Oh, den är mjuk. Ah, just det. Så ser den ut. Lite så college-aktig med vita... vita linjer på armarna. En polo. En vit polotröja. Som är kortare där fram och längre där bak. Jag tror att man ska ha den så här. Så på axlarna. Så där faktiskt. Så tror jag man ska ha den. Skitsnygg! Ett par skitsmygga, rutiga byxor. Som har typ en rosett i midjan. Ett pair of new pyjamas byxor. Så de är bara vanliga ljusrosa. Och så är de inte mudda där nere. Så de sitter inte tight, vilket jag tycker om. Men nu hade jag tänkt att städa undan detta här. Och göra lite lunch. Eller jag ska äta rester. Sen efter det kommer Simon väldigt snart. Och jag ska nu börja redigera en house tour. Gorgeous. Hello. I'm in the shower now. Hello, gorgeous. Mm-hmm. What do you want to eat? What do we have? Jag tänker vi äter efter att jag tatuerat mig. Ja, det blir bra. Är du hungrig nu då? Nej. Nej, jag åt omelett. Jag är alltid hungrig. Ah, vilken jobbig vinkel det blev. Okej, så medan Simon duschar värmer jag två kurvor vitlyns, va? Vad heter risgrönsgröt? Because we both love that. Okej, nu ska vi gå till tatueraren. Och jag är faktiskt riktigt nervös. Jag var där nyss och han sa att det kommer göra jätteont. Och visade vad jag ville ha för typ av tatuering och hur den skulle se ut. Så han har skissat ut den nu som är redo. Så att nu ska vi gå. Och Filmon ska simma. Nej, Simon ska filma. Ja. Simon ska filma mig. Sitta och vänta just nu. Hur känns det? Nervös. It's time soon. Mm. Jag börjar också bli lite nervös. För jag som inte vet, jag hatar nålar och spröter. Så detta här är väldigt, väldigt, väldigt utmanande för mig. Okej, så. Nu är tatueringen på plats och Felicia ligger där borta just nu. Jag tror hon är ganska nervös. De har inte riktigt börjat tatuera än. Men tatueraren verkar väldigt erfaren. Han har jobbat med tatueringar i 15 år så det känns som att han borde kunna sin grej. Okej, det verkar som att de har kommit igång nu någorlunda så jag tänkte att vi ska gå bort och kika på dem så småningom. Felicia är lite rädd för nålar och så, men det ska tydligen bränna mer än att sticka egentligen i och med att det är så många stick i sekunden. Ja, slår tål i huvudet en gång. Det är Hello. Hello. Hur är first impressions? Det bränner och det känns som små eldstötar. Men det är lugnt, eller? Alltså, det är inte skönt, men jag är klar över det. Ja? Är det bättre än vad du hade förväntat dig, eller? Alltså, han berättade precis att vi tjejer är lite mer tuffa när det gäller det här, för vi har högre smärttröskel eller vad killar har det. Tveksamt om jag håller med om det där med smärttröskel, men... alltså, okej. Okay. Felicia klarar finnar och sånt lite bättre än mig. Jag tycker det är skit och inte att trycka. Men jag håller inte med ändå. Du skojar med mig. Som en besvikelse. Shit, men... Gud, vad du... Ja, det gick ju fruktansvärt snabbt. Hur länge har vi varit här? 10 minuter? Max. Alltså, jag hade förberett mig för att ligga här en halvtimme. Jag bara, men jag klarar detta en halvtimme. Ja, det var bra jobbat alltså. Så det bra ut. Ja, vad är klockan? Jag måste kolla vad klockan är alltså. Det brukar vara så, som sagt. Just armhålar,
knäböck, alla sånt ställen, runt bröstvårtor och grejer och sånt. Alla ställen där det är mycket körtlar och sånt gör mycket, mycket illa. Okej. Går det lite snabbare också, för då behöver inte vi tatuera och spänna huden inte lika mycket som om man är kraftig, ja. Okej, alltså jag hade förväntat mig en halvtimmes liggande där, men... Felicia sa till mig att du kan filma 5 minuter ungefär när jag blev tatuerad. Men det tog ju typ 5 minuter. Det tog mindre än 5 minuter. Ja. Men alltså Simon satt lite längre bort och jag frågade honom vilken bokstav är du på och han bara, nej men vi är klara. Jaha. Ja. Men alltså det gjorde ju lite ont, men det var ju en smärta som jag hade klarat. Så att nu är ju tatueringen klar och vi ska gå och handla. Så att ni får se det när vi kommer tillbaka. Och så är vi hemma igen och här står en topless Felicia. Och jag tänkte visa tatueringen för ni är självklart väldigt, väldigt spända. Så här blev den. Kolla. Men här har ni den utan plast. Girl power! Nästan lika fin som min pa. Nej, den är finare. Så det var? Min pa. Din paj? Ja. Simon har paj. Jag väntar på min paj. Simon har paj. Hej. Hej, gott. Så, förlåt. Hej. Förlåt, jag tar det. Jag har sett blind. It's okay. Jag tänker i alla fall avsluta denna vloggen här. Och tacka så mycket för att ni kollade på denna videon. Jag tyckte att tatuera sig var inte så hemskt som jag trodde. Det gjorde mindre runt vad jag hade förväntat mig och det är jag glad över. Så att om ni gillar den här videon och tyckte min tatuering blev snygg, så gärna lämna en like och en liten kommentar på video det eller allmänt hur du mår idag. Så ses vi i nästa video. Ja, puss puss. Hejdå.